Marika Karlsson är komikern som i 20 års tid levde i garderoben innan hon kom ut som homosexuell. Hon är också uppvuxen i en frireligiös familj och levde efter tron att homosexualitet var fel. Ända tills hon insåg att hon själv blev kär i andra kvinnor. Och förra helgen då så stod hon på scen och ledde QX-galan. Det såg ut så här. Jag är ny här i gayvärlden, men vad är det med bögar och business class? Va? Nej, men finns det inga bögar som åker ekonomiklass? Nej, det var det jag visste. Va? Man ser ju alltid på Instagram någon bög som sitter i business loungen med uppdateringen. Lite Chablis i business lounge är ju aldrig fel. Eller en bild på... Ja, det är så. Eller så är det en bild på sätet, bara samma sätet som förra året. Ett A är ju aldrig fel. Tacka vet jag oss flater när vi åker utomlands. Då är det en Instagram-bild på en hemmagjord prickig korvmacka från flygplatsen i Skavsta på väg till Berlin. Med uppdateringen, nu blir det bärs i 3 dagar. Det kallar jag Insta-moment. Yeah. En bejublad insats på QX-galan. Och visste man inte att du var homosexuell innan Marika, så var det ju liksom ett jättekliv ut ur garderoben. Ja, precis. Hur kändes det? Nej, men det känns jättebra. Det känns verkligen, liksom, min så att säga, komma ut-process har varit väldigt smärtfri. Eftersom jag, som du sa där i början, insåg för när jag var i 20 år att jag var första gången blev förälskad i en kvinna. Men jag var ju feg. Jag liksom stängde ju den dörren och slängde den nyckeln, så, och sen har jag liksom legat lågt. Sen är det en massa andra människor som har kämpat och fört liksom kampen för de homosexuella och sopat banan, och då glider jag ur. Så att, det har ju, jag har ju varit hur feg som helst. Så min komma ut-process har varit oerhört smidig. Men hur var det att leva de där åren då och inte komma ut utan ändå på något sätt dölja vem du var egentligen? Jag gjorde det nog ganska enkelt genom att göra en enorm förnekelse helt enkelt. Alltså att även bara, för dig själv? Ja, precis. Även för mig själv. Och det här är liksom en process som pågår inuti mig i mina tankar och mina känslor. Och det är väldigt få personer jag har berättat den här första förälskelsen i en kvinna. Liksom. Det tog många, många år innan jag berättade något för någon. Kanske 3 personer som har vetat det. Liksom. Så att, ja, det är inte något jag är jättestolt över egentligen. Utan det är bara så det har blivit. Därför att det var så mycket brottning inuti mig. Eftersom jag uppväxt i en frireligiös värld där kyrkan är tydlig med förhållningssättet till homosexuella. Mm. Och där jag också har delat det förhållningssättet. Och tyckt att så är det. Det är fel. Det är syndigt. Gud vill inte detta. Men det måste ju ha varit en enorm konflikt inom dig. Jätteenorm konflikt. Att det ena sidan, det man ändå tror är sant och riktigt, måste liksom brottas med det här andra som talar om för dig att, men så är det nog inte i alla fall. Nej, och där behövde jag liksom tid i att fundera och ta del av livet, det riktiga livet på något sätt. Och insåg ju att det här stämmer liksom inte, det här är inte logiskt. Och jag har ju också varit förälskad i män under tiden, det bör ju tilläggas. Det är inte så att jag har varit tillsammans med en man och inte haft känslor för honom. Det har jag absolut haft, men jag vet att jag lovade mig själv att blir jag kär i en kvinna en gång till så ska inte det vara hindret. Alltså att hon är av samma kön till den kärleken som kommer uppstå. Och när det väl hände så var inte det hindret heller. Och sen är det ju ändå nervöst att berätta för sin familj och sin släkt och sådär. Och man undrar hur de ska ta det och så. Men jag har ju haft väldigt tur i att folk har varit väldigt fina. Hur var det då med tanke på att du kom från en, eller att du kommer från en frireligiös bakgrund där man ser på homosexualitet som en synd? Vad fick du för reaktioner från din familj? Bara en fin reaktion i att det är jättebra. Mer en axelryckning. Jag kanske hade förväntat mig att det skulle tyckas någonting eller vara lite så här, då får vi väl acceptera det. Men inte alls, utan bara en öppen famn. Där jag också inser att okej, det har hänt saker i andra människors liv under de här 20-23 åren som det har hunnit gå innan jag kommer ut, så att säga. Mm. De har ju också funderat, de har ju också tänkt, de har också pratat om saker, de har också diskuterat saker. För jag vet ju vad jag har haft för diskussioner under min tid när jag var aktiv pingstvän. Och även när jag lämnade pingstkyrkan och min aktiva roll där. Och vad jag har haft för diskussioner med människor om olika synsätt, om olika saker. Och inser att den individen har faktiskt förändrats. Och det är väldigt fint. Det är, liksom, det är väldigt värmande att få det
den reaktionen. Vad har du gjort för din tro då? Och din relation till kyrkan? Ja, min relation till kyrkan finns inte. Jag är väldigt kritisk till kyrkan. Jag är väldigt kritisk till kyrkor överhuvudtaget. Pingströrelsen gick ju ut för ett år sedan med en skrivelse där 22 pastorer skrev under att pingstvännerna inte viger homosexuella därför att man ser det som en synd. Och det gjorde mig väldigt, väldigt arg, för att säga det vuxet och moget. Jag blev, det är inte klokt liksom, i modern tid. Mm. Och där också inser jag att hur präglad jag blev av kyrkan i mitt synsätt, som på något vis egentligen inte är mitt synsätt, utan någonting som andra människor säger till mig, att ska du vara med i det här gänget, då är det de här spelreglerna som gäller. Och det, jag går liksom inte med på det överhuvudtaget. Och det blev ju också liksom en startskott för den här nya föreställningen som jag kommer göra i och senare i år. Där jag känner att jag som ändå har vuxit upp i det här samfundet och vet till viss del hur resonemanget går. Och där man har en bok som man hänvisar till när man säger att det här är syndigt. Då tänker jag så här, då måste vi skämta om det här. Det är helt omöjligt, det är jättesvårt. En väldigt, väldigt gammal bok också. Ja, det är det såklart. Men som också är en sanning för väldigt, väldigt många människor. Och där är ju konflikten liksom. Att någon annan tar sig rätten och säger att min kärlek till min flickvän är inte okej. Vi får inte lov att gifta oss i det samfundet om vi nu skulle vilja det. Mm. Det är ju inte klokt. Din nya föreställning alltså, som du jobbar på nu heter Jag är Gud. Var fick du namnet ifrån? Ja, det är min hybris. Ja, det är härligt. Men jag har ju fått höra av kyrkan hela min uppväxt att jag är Guds avbild. Gud har skapat mig. Titta här, vi ser ju den här affischen också. Ja, precis. Ja. Och det är också så att Jesus stod på korset för mig. Och man pratar om treenigheten, Fadern, Sonen och den helige Anden. Mm. De tre är ett. Och då tänker jag, då är ju jag Gud. Och då har ju jag också hängt på korset. För Jesus har hängt på korset. Alltså satte jag mig själv på korset. Men det här har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet. Mm. Den här affischen redan. Mm. Innan föreställningen ens har börjat gå. Varför tror du att den upprör och provocerar så mycket? Ja, men jag leker ju med symboler. Korset är en jättestark symbol inom kristendomen. Och det är Jesus. Jesus är den det är liksom hela kristendomens grundpelare. Det är ju Jesus Kristus som kom till jorden, dog för våra synders skull, uppstod 3 dagar senare. Det är liksom, det är hela kärnan. Och att då sätta en kvinna som är svart och homosexuell på det korset, det provocerar ju människor. Och det gör du medvetet? Ja, faktiskt gör jag det medvetet. För att röra om. För att få igång diskussioner igen. För att vi ska prata med varandra. Det är ju alltid det jag vill. Vi ska prata med varandra. Jag skulle så gärna vilja prata med någon människa som har den här åsikten att vigsel mellan homosexuella är fel. Jag skulle vilja höra de argumenten. För de argumenten de håller inte om man refererar bara till Bibeln. Därför att det står så mycket konstigt i den boken. Som kvinnosyn som är fruktansvärd. Liksom. Syn på människor och varandra som också är fruktansvärd. Som också är fin och så vidare. Men jag tror att många gör så att man har den här boken som är svår och konstig. Sjukt gammal. Skriven av män till män, enligt mig. Mm. Och så får man inte ihop allting. Och då gör man så att man plockar ut lite små bitar här och där som man tycker passar en. Och det blir ens bibel. Och då väljer då vissa att plocka in synen på homosexuella i den här lilla egna bibeln man gör. Och då vill jag i så fall ha en diskussion med den. För då ska vi prata om det här så måste vi prata om allt som står i den här boken. Så jag läser ju Bibeln för fullt. Det är ju... Du vill liksom ha den i bakhuvudet så du ska kunna slå ner de här argumenten. Ja, absolut. Ja. Absolut. För att om jag ska in i diskussion med någon så måste jag ju dela... Då måste vi ha liksom, om du läser Bibeln så måste jag också läsa Bibeln. Det svåra med Bibeln är att det är så mycket tolkningar hela tiden. Man tolkar berättelser. Och jag får visa, men du kan inte se det så, man måste se det så här. Varför det? Läser du Bibeln rakt upp och ner vad det står, så står det helt galna grejer. Och det måste man ju prata om i så fall. Är det det du hoppas att föreställningen ska ge, att vi börjar snacka med varandra om de här grejerna? Absolut. Vi pratar väldigt lite om religion i vårt samhälle idag. Alltså, vill du förstöra en släktmiddag så kan du bara säga, hur många här tror på Gud? Så har du dödat stämningen totalt. Glädjen går till ett oerhört obekvämt och pinsamt. Istället för en partyhöjare så blir det en partysänkare. Precis. Är det någon man vill hämnas på så kan man ställa den frågan. Och det tycker jag också är synd. Jag har ägnat jättemycket tid av mitt liv att prata om religion, existentiella frågor, Gud. Det står så här i den här boken, vad menas med det? Och det kan jag ju sakna ibland.
när man lämnar kyrkans värld så pratar man ju väldigt lite om religion och tro, och alla blir lite obekväma. Jag tror väl på något. Och jag förstår det, för jag känner likadant. Men det skulle också vara intressant om vi vågade prata om de här sakerna. Och vad är det som gör att vi ser på saker så olika? Mm. Och min kritik är ju att en människa på grund av sin tro har rätt att berätta för någon annan hur den lever sitt liv. Om man får leva så eller inte. Det är inte, och jag har själv gjort det. Jag har själv. Så du sagt, kan prata ur egen erfarenhet egentligen? För det är ju det enda jag kan göra. Jag kan bara berätta min historia. Mm. Jag kan bara berätta vad jag har varit med om, vad jag har upplevt. Jag är inte ute efter att håna folk som har en stark tro. Det är liksom helt ointressant. Men jag är intresserad av att vi måste prata om vad är det som gör att du anser dig ha rätten att döma mig i mitt liv. Liksom. Det här ska bli superspännande. Premiär i höst, va? Ja, precis. 10 november. För Marika Karlsson och jag är Gud. Den får man ju bara inte missa.